Det var dumt med kameran. Jag sa det. Ja. Vi ska högre. Vi ska högre och mycket högre. Nu. Ja. Och där. Hit. Ja. Och där ska vi sätta oss. Ja. Nu sätter vi runt. Det var det som ser med kaffet bara. Ja, sen har jag ju... Jag hörde att det regnar i Stockholm. Ja, det är väldigt dåligt. Det är kläder. Har du också pratat eller? Nej, det kanske inte regnar, men det var inte bra. Då har du lite lätt att ta med sig. Det hände skickade sms. Kan du klippa av och sätta på? Det klipper jag efteråt, kan man klippa liksom.